you came, where did I go wrong? I lost a friend somewhere. Call of Duty Advanced Warfare, this is GRG Vulcan, and I'm going to take this and read it. Jag har blivit utmanad av Frispen. Alltså helt enkelt på de här matcherna jag kör solo nu så ska jag försöka fixa upp hans kill to death ratio, för vi hade en tid då vi derpar runt bara, och som alla vet så derpar man så stört sjunker en kill to death ratio. Vi spelar mot QCRZ, vilka jag har hört talas om förut. Kommer inte ihåg från var. Vilket är synd. Men jag vet det här att de är ett jävligt bra team. Du är ett jävligt bra team. Jag tror det här kan bli första matchen på ett tag då jag inte fått positiv KD ratio. Tackar! Fan! Okej, där. Chill. Ta det, chill. Ta det. Chill. Shit! Fan! Fan! On the head. Fitta. Det är din hurra. Förlåt det fula språket, gubbs. Men som sagt, vad kod gör någonting med mig. Inte stolt över det, fan. Problemet är när man möter delar av en klan eller en klan så är de ofta så sammanbundna. Möter man en i verkligheten, då möter man tre klanmedlemmar och det slutar oftast inte bra, du. Eller ni. Du, han visste att jag var där. Fuck you. Förlåt om jag är aggressiv, men som sagt, kod är inte bra för psyket. Jag går ändå head to toe med QCRS. Fuck you, bitch.
The fuck is wrong with my life? What have I done to this fudge? The only safe place is in here. Oh, how I would like some cloak. Gud vad jag skulle vilja ha cloak nu. Cloak, var är du? Var är du? Cloak, cloak, cloakity, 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 cloak. Kill dina. Vi måste sprida ut oss mer. Kontrollera kartan. Fick honom. Fick honom. Fick honom. Du, jag går ändå bra head to toe mot dem. You can call me Mr. Snipes. Wesley Snipes. Ooh. Ooh. Fan, men det där var ju fan den enklaste killen i världen. Hur går det, Linus? Vi trodde det där vi bäst. Vi är bäst.